För min och Miljöpartiets del så ligger skolfrågorna högt. Varför är det så viktigt? Ja, för mig så handlar det om att jag tycker att det har skett en del förändringar i skolan de senaste åren som har varit i fel riktning. Och då tänker jag framförallt på hur man på ett sätt målar upp skolan som att det skulle vara en stor krigsskådeplats där elever och lärare har helt olika intressen och där eleverna då ska sättas på plats och lärarna ska ges mer tydliga, auktoritära uppdrag och möjligheter att också då, sätta dit elever som man inte tycker sköter sig. Jag tycker det fokuset är fel. Jag hoppas ju på en rödgrön valseger och då tror jag att då får vi en skolpolitik tillbaka där man siktar mera på samverkan och kreativitet och där man också får en skolpolitik som i större utsträckning bygger på att elever ska ha många, många möjligheter att göra fel och att göra om och att få prövas på nytt. Ta en sån här liten detalj som att man idag då inte ska ha rätt att läsa upp om man har fått ett dåligt betyg. Det är dumt av så många olika skäl. Om det nu är någon som har misslyckats med att få ett så bra betyg som de egentligen skulle kunna ha haft, så är det till nackdel för alla att de inte då får läsa upp det betyget. För får de läsa upp betyget kan de kanske komma in på den universitetsutbildning som de vill gå och som är den som de är mest lämpade för. De får ett helt annat självförtroende, andra möjligheter på arbetsmarknaden. Det är bara dumt att låta liksom att begränsa chanserna och möjligheterna för elever. Jag tror att det är faktiskt en resursfråga som är den allra viktigaste. Därför att det finns ett problem idag att lärare behöver vara, inte bara lärare, utan de behöver också vara vaktmästare och de behöver dessutom vara rastvakt och de behöver vara kurator emellanåt och de gör uppgifter som ligger långt utanför deras läraruppdrag. Och det gör, tror jag också, att de kan fokusera mindre på undervisningen.